göra sina olika kulturfamiljer. Nu har jag gjort en del till i den här triptyken just där. Jag tycker jag är bra. Har du pratat med dina föräldrar om det här med gymnasiet? Hur du reagerade då? Du någon gång så här efter att ha pratat med någon? Nej. Tänk om du skulle göra det. Nej, jag önskar verkligen att jag nog kunde ta initiativ för att göra det. Vad skulle du säga? Jag skulle gärna fråga dem förstod ni inte liksom hur allvarligt det där var liksom. Och att jag lider så svårt av det idag liksom, att varför var det så viktigt för er att tänka vad andra skulle tänka än hur jag själv skulle känna. Det hade varit en fråga jag hade velat ställa. Tänk om du skulle ta sådana steg där du respekterar dina känslor, dina erfarenheter. Ja. Nervös. Hur nära ligger det dig tanken att prata med dina föräldrar om det här? Just nu är det, jag ska vara helt ärlig med dig, liksom just nu är det faktiskt svårt fortfarande, men det är absolut något jag måste hitta ett sätt att kunna jobba på det där mycket mer. Vad är det svåra i det? Det svåra i det är liksom det där som vi pratar om, att jag är väldigt rädd att liksom röra upp känslor och liksom för att förstår du, mina föräldrar liksom de har ju menat gott med att de vill att det liksom ska gå bra och liksom och sånt där, men det blir liksom fel och jag tror att liksom ibland känns det som att de har lite svårt att inse just i den här saken att de har gjort fel.